salsa-dans. I dag är det onsdag. Som ni vet alla att på onsdagen vi har bachata. Men situationen vi har nu är jättesvår. Så istället vi kommer att bjuda på online bachata footwork course. Okej, okay, nu är det dags. Så häng på allihopa. Vi dansar lite. Jag kommer att börja med att räkna då. Samtidigt vi kör footwork. All right, häng på. 5, 6, 7, vi börjar med basic. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Och vi vänder. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Vi repeterar. Det är så det här tre steg. 1, 2, 3 snabba. Vi kör igen från början. Basic och 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, roll, 6 och 7, vi breder, 1, 2, 3, 4, 3 steg, 6, 7, gå vidare, 1 och 2, 3 och 4, 5 och 6, 7 och 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5 och 6, 7, 8. Okej. Okay. Repetera igen. Just efter att vi hamnar här. Tre bollsteg. 5, 6, 7 och 1 och 2. 3 och 4, 5 och 6, 7 och 8. 1 och 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Vi går vidare. 1 och 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1 och 2, 3 och 4, 5, 6, 7, 8. Basic 2 och 3 som vi snurrar. 5, 6, 7, 8. Här är bra. Då kör jag igen. 5, 6, 7, basic. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6 och 7, och 1, 2, 3, 4, 5 och 6, 7 och 8, 1 och 2, 3 och 4, 5 och 6, 7 och 8, 1 och 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5 och 6, 7 och 8, 1 och 2, 3, 4, 5, 6, 7 och 1 och 2, 3, 4, 5, 6 och 7 och halva basic. Vi snurrar, 5, 6,